1238 jag har exempel på två funktioner för vilka gäller att f av 4 är lika med 9 f av negativ 2 är lika med 10. I A, vad de vill att ni ska göra är att när min X är eh, 4 så får jag y 9 eller f av x är 9. Så det enklaste, ett exempel på det är x plus fem. Alltså du har fyra plus fem är nio. Ett annat exempel. Det är många exempel där. Så tre x så har jag tolv redan. Jag vill ha nio. Minus tre blir nio då. blir Nej, det blir 9. Eh, här då, det betyder att du har... Så här eh, du har negativ 2. x är negativ 2. Så om jag tittar på x bara, så så där. Då har jag redan negativ 2. Jag skulle ha 10, så jag måste ha 12. Därför negativ 2 plus 12 är 10. Ett exempel till. Om jag har 4x då så har jag, eller negativ 4x, så har jag negativ och negativ, då blir 8. Jag har negativ 2 här, och då har jag positiv 8 plus 2, då blir det 10. Det är jättemånga exempel. Nu kan ni tänka själva vilka exempel ni kan ha. Men jag gav er lite ja, idé hur ska man tänka.